det är en fin tradition att vi brukar besöka våra kära bortgångna på allhelgonadagen. Jag har förstås alltid gått också annars och skött om min mans grav. Han ligger här på kyrkans begravningsplats. Ofta besöker jag förstås mamma och pappa i Mäntsele. Men allhelgonadagen är en sån där hedersbetygelse för de som har gått bort. Överhuvudtaget så tycker jag att gravgårdar ger så mycket historisk kunskap åt en. För när vi rörde oss i skärgården så besökte vi ofta de små kyrkorna på olika holmar och skär. Och de här gravstenarna berättar så mycket om den bygdens historia. Vem som hade förlist sjömän och fiskare och så vidare. Att man lär sig mycket, men desto med det ron och lugne. Och jag tror att ro och lugn är någonting vi behöver i de här tiderna som vi lever i nu. Det släcks så många ljus och jag tycker att det är bra att vi kan också tända ljus. För att hedra dem som vi älskar som har gått bort, men också för att hoppas på fred och frid på jorden. Men det här ljuset tänder jag för Ove.